I detta avsnitt har vi för första gången med oss filmskaparen och fotografen Marcus. Vi har tagit oss till Främmestad utanför Nossebro i Västra Götaland. Vi ska besöka Maria Jansson och hennes man som hört av sig till oss då de plågas av hemsökelse. De flyttade in i det som en gång var en gammal skola för 34 år sedan. Och andra aktiviteterna har blivit så allvarliga att de nu överväger att flytta. Byggnaden uppfördes 1909 som en småskola och betalades av Främmestad slott. Slottet ägdes av familjen Hjärta fram till mitten av 60-talet, vilka också bodde på godset. Då slottet var ett sådant illa skick brändes det med flit ner till grunden då det var så eftersatt att det inte gick att rädda. Markerna och ängarna har varit bebodda sedan medeltiden. Och där slottet en gång stod i full prakt finns nu inga tecken kvar efter vare sig slott eller godsägarna. Den gamla småskolan är sedan länge en bostad, men är allt annat än en lugn plats. Kanske finns det en koppling mellan det nedbrända slottet och skolan. Eller så stämmer kanske ryktena om den skolpojke som sägs ha drunknat inte långt därifrån. Vi träffar Maria Jansson som jobbar heltid som medium. Hon har kontaktat oss med förhoppningen att vi ska kunna hjälpa familjen med att få de andar som är kvar att lämna platsen. Jag heter Maria Jansson, är 56 år. Och vi har bott här sedan 86 i 34 år. Har vi bott här. Vi hade problem här i huset och så ville jag gå en kurs för att hantera detta. Och då sa min lärare att du tror du kommer jobba med det här. Då gick jag mer och mer kurser och sen blev det att jag började jobba med det. Och det är väl det jag ska göra och jag tycker det är roligt. Ja, slottet byggdes 1871 och de ägde den här marken. Och så skänkte de då pengar då till att bygga en skola här. Jag är helt säker på att det har med slottet att göra, att vi har aktiviteter här. För det är mycket i mark och hus överallt. Så det är jag helt säker på att det har ett samband. En natt, tidig morgon, vaknar jag att det ligger en man med ryggen emot mig. Jag var bomsäker på att det var min man. Och jag går upp i hallen och möter han i hallen. Det var inte min man. Så när vi kommer in var det borta. Det tyckte jag var obehagligt. Det vi har upplevt värst, jag och barnen, det är i sovrummet och så rummet innanför stora rummet. Det är de värsta ställena i huset. Det vi har upplevt absolut värst. Det som jag tycker är jobbigast, det är att jag är hundmänniska. Och jag älskar mina hundar. De är, ja, ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Och speciellt den lilla jag har åker på stryk här. Och då rinner det. Mitt tålamod, alltså då är det bra. Och jag har sett när hon åker på stryk och det är rejält också. Och fysiskt på mig dragit mig i tröjan och det. Och även många som har varit här har känt av detta. Ja, ni kommer nog känna ett obehag och svårt att sova. Det är jag nästan säker på att ni kommer känna.
Mina bästa råd till Jenny och Andreas och Marcus. Ha huvudet på skaft. Och var med. För det kan hända mycket. Det är inte bara saker som händer i huset. Utan det är ute på gården och i garaget. Där är riktigt otäckt där ute. Ja, det ska bli jättespännande och intressant att lämna huset i era händer. Jag känner mig trygg med detta. Vi har ju haft många medium här. Väldigt duktiga medium. Och de har gjort ett jättebra jobb. Jag är själv medium, men det är ingen av oss som har kunnat ta det. Och kan du Andreas och du Jenny ta detta så är det guld värt. Ska ni få en jättestor kram av mig. Annars så får vi flytta därifrån. Och det är exakt så vi har tänkt. Då är det huset i salen. Liksom. Så är det. Maria och hennes man visar oss runt. Intill huset finns ett gammalt stall som numera används som garage. Här har de båda sett en skepnad komma ut ur en vägg för att sedan försvinna ut i tomma intet. När vi gick ut lät vi hundarna vara kvar inne i huset och stängde efter oss. Medan vi står i garaget och pratar kommer hundarna utspringandes trots att dörren var ordentligt stängd. Maria har lagat en rejäl middag och vi blir väl omhändertagna. Vi har så trevligt att vi nästan glömmer bort vad vi egentligen är där för att göra. Jag och Maria hinner slå oss ner en liten stund och prata. Under samtalet ser vi båda två ett ljusfenomen. Två blixtrar efter varandra i taket precis ovanför oss. Maria och hennes man lämnar huset i våra händer. Vi känner att vi verkligen vill hjälpa dem och nu väntar en lång natt med utredning och husrensning. Ingen har tidigare lyckats trots många försök och nu vilar ansvaret på våra axlar. Vet du vad, Andreas? Hej. Jag har en jättestark känsla av att jag kanske inte ska gå runt här. Jag kanske ska stanna i ett rum. Alltså typ lägga mig i sängen och så har jag liksom... Tänker att du lägger i sovrummet? Ja, precis. I sovrummet eller i seansrummet. Jag tänker att jag är helt ensam i huset. Okay. Istället för att gå runt så placerar jag mig någonstans. Okej, okay, men då tar jag med mig Marcus sen. När vi gör det så chillar precis. Vi ut. Jag tänker också så att för att utreda det här huset. Vi har massa ljud. Vi har redan saker som har hänt nu innan vi har satt igång själva utredningen. Saker som välter och ni ser ljusblixtar och dörrar som öppnas fast de inte ska vara öppna och så vidare. Mm. Så jag tänker att vi försöker mäta av det här lite grann. Vi har ju med oss utrustning. Vi har ju en PRP som mäter av om någon bryter deras fält. Vi har en K2-mätare och lite annat med oss. Sen skulle jag nog vilja att vi sätter upp någon diktafon som kan fånga lite ljud. Jättebra idé. Utifrån det som faktiskt vi vet om platsen. Mm. Och jag tänker att det ska vara runt mig när jag placerar mig i något av rummen. Mm. Och min känsla som är redan nu det är att energin som är i seansrummet och ute i garaget längst in, det är ändå samma. Det kommer från en man, så det ska bli spännande att se om han kommer igenom. Mm. Vad känner du av i sovrummet då? I sovrummet så känner jag olika, det är en annan sorts trafik som kommer där. Så att där tror jag att vi kan förvänta oss att det kommer igenom fler än en ande. Så det kommer nog bli din utmaning om du är där att försöka särskilja på vem är här nu. Mm. Är det den mannen som finns här, som jag tror finns här? Eller är det den här sägnen om det här skolbarnet som skulle ha drunknat i sjön som går igen här? Det återstår att se. Mm. Men ska vi släcka ner då? Mm. Nu kör vi. Thank you.
Alltså jag får så här riktiga känningar när jag kommer gående i korridoren här mot sovrummet. Mm. Det är... Jag kände ju... Känner du i dörren här? Ja. Det är liksom det är som att det skulle vara ventilation nu, för det är det inte. Okej. Okay. Yes! Här har du... Här kände jag ju förut, så jag tänker att den får stå där. Mm. Och så tänker jag att jag sätter mig... Den är aktiverad och den funkar ju så här att den skapar sitt egna fält och om någonting bryter det, alltså något fysiskt, ju hårdare, ju närmare man kommer desto mer låter det. Så att just nu så indikerar den inte på någonting, utan det måste vara någonting som bryter fältet. Så har vi K2-mätaren som mäter statiskt. Varför vill du ha den då? Ska jag ha den då? Mm. Mm. Och sen så har du... Ska vi se, jag ska starta till dig. Ja! Okej. Okay. Mm, det börjar här också. Mm. Då får du centra, det räcker för att känna klappen bara. Mm. Okej, okay, tack. Det börjar direkt här. Det är som att den bygger inte upp ett fält utan det är någon som sagt, åh gud vad kallt det var här. Det ökar. Mm, men gud. Okej, okay, tack. Så jag stänger av, det är svårt att tolka ur någonting när den bara står och piper. Vi förstår att vi har kontakt med någonting. Okej, vi lämnar det här nu. Vi kommer vara ute i garaget. Så att du är helt själv här nu. Allting som du uppfattar här inne. Mm. Det är du, huset och andarna. Marcus, vi kör till garaget så länge. Yes. Och ropa eller ring om det är någonting. Yes. Lycka till. Tack snälla. Då stänger jag här då. Så nu är Jenny helt själv där inne. Och jag tänker du och jag, Marcus, vi kan gå till garaget så länge. Och så tar vi och filmar lite nattbilder som vi kan ha till avsnittet. Och så får vi lyssna om Jenny skriker där inne. Och jag får uppmärksamma om hon ringer, för det kan bli otäckt när man får kontakt. Så. Nu har de gått. Nu sitter jag ensam, men jag är inte ensam. Det känns jättetydligt. Tidigare satt jag precis där den där ligger. Ni ser där. Och då satt jag och pratade med Maria. Hon satt på andra änden av sängen. Och då kände jag som att det står en man bakom mig. Jag satt väldigt nära. Jag satt precis så att jag satt precis på kanten. Det känns precis som att den här energin då, som jag upplever är en man, ville dra bak mig. Alltså grejen med Jenny är så här att hon är sjukt mörkrädd. Hon är själv i det här huset. Och jag har känt exakt samma vibbar som när jag var på Ancient Ram Inn, Borgvattnets pressgård, vandrarhemmet där och fram vid gården. Det är en våldsam energi där inne. Vi får kontakt väldigt tidigt med den här PRP:n som indikerar på närvaro. Och jag kan känna Jennys puls hela vägen hit. Så jag vet inte vad som händer hos henne just nu. Men det är någonting på gång. Har en obehagskänsla vid min, på min vänstra sida. Alltså här. Ungefär som att det skulle sitta någon här bredvid mig just nu. Kanske ska placera den här på stolen istället.
som är här bredvid mig nu, kan du snälla göra din närvaro känd på något sätt? Men gud. Det är ett larm. Jag vet inte om det hörs ut. Eller så hörs till er. Det låter som att det är ett bilarm som går. Det där måste killarna ha plockat in. Det är ingen trevlig känsla. Och det har inte med Maria och Kjell-Åke att göra, utan... De sprider en värme här inne. Men det här andra tar över helt och hållet. Jag får liksom som... varenda hårstrå på hela kroppen står upp. Den känslan är det. Ungefär som att man när som helst kommer få en smäll eller... Det kommer hända någonting helt enkelt. Jag känner mig helt... Känslan just nu är lite som på stenkullen. Om ni har sett det så vet ni att jag blev helt dränerad. Jag känner mig helt slut, verkligen. Och det är den känslan jag börjar känna nu. Lite som att, gud, jag behöver lägga mig ner nu och sova. Och klockan är inte så mycket. Älskling, det händer ingenting här inne. Är det lugnt? Ja, det är helt lugnt. Det enda som händer är att jag känner att jag nästan håller på att gå in i dröm. Alltså att jag nästan håller på och sitter... Alltså som om jag hallucinerar, typ. Oj, men så mycket inte klockan håller på att säga att du skulle bli trött om du tänker naturliga orsaker. Nej, men precis. Lite som på stenkullen, faktiskt. Okej. Vill du att vi kommer in, då? Som om jag skulle behöva lägga mig ner på kudden nu och bara liksom... Ja. Men vi... Så trött var jag innan. Vi kommer in, då. Gör det. Mm, okej. Puss. Puss, hej. Så gäller det vi... Är du okej? Jag är okej. Det hände precis ingenting. Mm. Det är lite kall. Gud, vad kall det är. Ute i garaget. Mm. Nu har jag stängt av den ena. Okej. Okay. Ska vi stänga igång den igen, eller? Den behöver vi inte. Jag tror den kan vara av nu när vi är inne. Eller vad säger du, Marcus? Ja, absolut. Just nu. Spara på... Jag tänker dels att det gått åt ganska mycket batterier. Så att vi har backup på den andra kameran om... Alltså en grej som var lite, det vi passade på att göra... Det lät som ett larm förut. Säg att ni hörde det. Nej. Nej. Men skämtar ni eller? Mm. Vänta. Jag har en kall kår här nu. Ja, men alltså när jag satt här så hörde jag som om bilarmet gick. Så jag bara, det där kommer ni höra om. Eller det där kommer jag få höra mer om när ni kommer in. Ni hörde inte det? Nej. Alltså, det kom utifrån. Vi hörde ingenting. Det hade definitivt kameran plockat upp också. Marcus passade på att nattstocka lite grann. Medan vi väntade på dig. Ja. Så vi har ju varit både i garaget och sen så har vi varit ute i trädgården. Men vi har inte... Ni hörde inte larmet? Nej. Vi får analysera det efterhand. Men gud, vad otäckt. Var det här in... Var det i mitt huvud? Var det här inifrån? Vi får se om det kommer återkommer. Vi får vara vaksamma. Men det är ju... Det lät verkligen som utifrån. Ja, men är det ett ljud som... Är det ett ljud som har fastnat nu, så har det fastnat. Vi får analysera det i morgon. Hör ni ljudet? Ja. Ja, alltså för att sen du började prata så har jag haft, inte på grund av dig, men jag känner verkligen inte så här. Jag står och ryser i hörnet här. Jag tänker så här, när som helst kommer den här jäkeln att gå loss. Den och så där, kommer ett ljud här nu. Ja, men precis. Ja, men jag har suttit och känt här att jag kommer få en liten knuff
Eller ja. En knackning. Det fick jag in i kameran också. Den där hördes. Det var en tydlig knackning. Ja, det var verkligen... Vi tar med oss utrustningen och så går vi dit. Det var jag. Ja. Att den där knackningen var riktigt tydlig. Mm. Den kom ju här från hallen. Kan du göra sådär igen? Det är någonting i hallen så jag ska se. Tog du K2-mätaren nu? Nej. Den var här. Ja. Starta den ska vi se. Det ska vi se. Inga EMF-värden här. Och här får jag kalla kårar. Alltså det kommer och går ett obehag hela tiden. Jag kände i sovrummet så hade vi knackningen ute. Nu har vi kommit hit. Du som knackar, du får göra din närvaro känd. Vi är här för att lyssna på dig. Knacka gärna igen. Tänk vi ska se om vi kan locka med oss. För det är någon som är kontaktsökande, så är det ju. Det är någon som knackar på, det är någon som har tagit tag i den här, du hör ett larm. Nu är det någon som tar mig i håret. Vi är lite upp huvudet igen, stå alldeles still. Nej men alltså det har släppt. Men det var som om någon... Mm. Men det var försiktigt. Vad är det som händer? Jag föreslår att vi går in i... Seansrummet? Ja. Men vi lämnar den podden där, för att vi har ju haft trafik här i hallen. Mm. Vi kommer höra den då. Ja. Då vet vi att... Att det kan vara någon som placerar här. Sen skulle vi kunna... Det står någon bakom mig. Det är som att den flyttar sig. Jag känner, alltså, det här är sjukt frustrerande, för det jag känner är en energi som smyger runt bland oss. Men som att den är medveten om, jag säger han, att vi har utrustning. Det är som att någon vill smyga runt här. För det jag hörde där innan när jag satt i sovrummet, det var precis som om någon bara, pip, tre gånger. Men den blinkade inte, eller liksom. Mm. Så jag sa, är det därifrån det piper? Eller kommer det någon annanstans ifrån? Alltså det är så här, det är någon, jag förstår, det är någon som, den energin som är i kontakt med nu, på något vis är det som att det är två olika energier som är i kontakt med nu. Den ena är en yngre maskulin energi, skulle vilja säga ungdom eller pojke. Jag har inte sett honom, men han känns ganska blyg, tillbakadragen men vänlig. Sen har vi den här mannen som jag tror är den som hemsöker det här huset och som ställer till med alla bekymmer. Han har inte riktigt vågat ge sig till känna när vi liksom har satt igång själva utredningen, när vi vet att han är här. Mm. Pojken kan vara så att han kommer kunna bli en allierad med oss, alltså att han kommer hjälpa oss. Om vi visar att vi är vänliga så kommer han att vilja kommunicera med oss. Mannen tror vi kommer kunna, jag tror att han är den som skjuter först och pratar sen, om man säger så. Mm. Inga bra vibbar. Men vi gör så att vi går mot seansrummet. Vi har PRP:n vid ingången. Alltså det är det här rummet som jag tyckte var mest påtagligt. Mm. Och det har ju att göra med den här mannen. Mm. Tänk ändå att det här är ett rum som Maria använder för ljus och kärlek i några av sina seanser. Mm. Vi ska se om vi kan få lite kommunikation, så bara kolla så vi inte har något. Som, den här är ganska känslig för. Statiska eller elektromagnetiska fält. Ska se. Lägger den till och med. Lägger den här, ska synas. Kan du lägga den lite längre ut, tror du? Och gärna mot dig. Typ. Så. Jag ska ta och försöka öppna upp lite till. Jag har inte gjort det än. Brukar. Det är ingen större process, men det är... Jag tror det är dags. Ska vi se vad som händer. När jag öppnar upp egentligen så är det helt visuellt.
första rysningen. Och den andra. Alltså, när jag öppnar upp så känner jag att mannen vet om att vi är här. Han har iakttagit oss, han har gjort det ända sedan vi kom hit. Vad händer, Marcus? Inget. Inget? Nej, jag har följt med. Okej. Okay. Nej, det var som att du sneglade ut mot vardagsrummet. Jag ville bara kolla lite. Ja, okej. Okay, det är lugnt. Den här mannen, frågan är om han är samma man som har sett gå genom väggar. För min första tanke var att det är ett energiminne. Alltså någonting som uppspelar sig som ett hologram. Men jag undrar om inte det är så att han nästan kan... Det kommer att låta jättemärkligt att säga, men det är som att han kan hoppa mellan olika rum. Traditionellt sett när jag möter andra, det är som att de vandrar med oss. Jag kommer försöka få kontakt med honom, jag har honom på linan. Han är kortare längd än vad jag är. Jag skulle säga någonstans ungefär som Marcus, lite kortare. Han är äldre än oss som är här. Mitt i livet. Och... när jag ser honom i mitt inre så är han är kall upp på huvudet, så har han lite hår på sidorna. Och det kommer som pustar av alkohol. Det känns som att jag är dagen efter man har druckit. Och namnet som jag får av honom faktiskt, det är Thomas. Mm-hmm. Thomas. Jag får jätteont i huvudet. Det är ungefär som att jag är bakfull. Helt ovärt. Jag har inte druckit en pilsen här. Han minns det här stället på ett helt annat. Bilden han visar mig, det är en rödmålad fasad. Ingången ser annorlunda ut. Det är som att det är en farstukvist. Han har inte jobbat här. Han har inte bott här. Däremot har han bott i området, i närheten. Sen är det en annan energi. Så jag håller reda på det. Det är dels en pojke som jag känner av. Sen är det den här mannen vi kallar Thomas. Han känns ändå ganska vänligt sinnad. Först tänker jag att det är den här mannen som ger kalla kårar. Thomas kan ge kalla kårar, den här mannen. Men det är också en tredje man här. Där vill jag gå mycket, mycket längre tillbaka i tiden. Han känns nästan som en präst. Jag vill inte använda ordet präst. Utan det är som att han har haft någon annan anknytning till... Jag vill akta mig för att säga präst, för han är ingen präst. Men han... Jag hör som ett sår, eller som ett, inte ett sår, det är fel att säga. Däremot hör jag som att jag hör konversation mellan två män. Tänk att det står två stycken utanför här och pratar. Okej. Om det är någon här i huset som vill kommunicera med oss, så har ni möjligheten nu. Kom gärna in genom ytterdörren. Där står det en puck som det lyser om. Om ni vidrör den så vet vi att ni är här. Och kommer ni in i rummet så passerar den svarta dosan på golvet här. Det är någon som är med oss som har knackat på huset. Vi bjuder in andarna i detta hus att kommunicera med oss på det sätt som ni finner mest lämpligt. Känner du så trött igen? Är du okej? Jag ska se om jag kan... Det jag vill göra här näst är att jag vill få energin att komma in i huset. För det är som att nu kommer vi hit, vi öppnar upp. Vi försöker inleda kommunikation. Samma som egentligen när du är i sovrummet. Du går in och ska inleda kommunikation direkt för kommunikation. Vi går ut. Andarna gör inte sin närvaro känd med de verktyg vi har med oss.
Vi får kontakt med flera olika andar och energier, men det är som att de kommer och går och cirkulerar omkring oss utan att ge sig till känna. Vi börjar för första gången inse att vi har en svår utmaning framför oss och att natten kommer bli väldigt lång. Andreas har tidigare berättat att han måste etablera kontakt med andarna då det underlättar att hjälpa dem över till andra sidan. Allting hänger på att andarna vill kommunicera. I mitt huvud så funderar jag på... Det är som att jag vill lägga ett pussel. Jag vill ha hörnbitarna. Vi har inte riktigt fått alla hörnbitar än. Så jag tror att vi är fortfarande kvar i det stadiet. Sen får vi bygga oss in och skapa oss bilden vad det som egentligen händer här. I min värld är det inga tvivel huruvida det finns andaktivitet eller inte. Det är knackningar, saker välts, dörrar öppnar sig själv. Blixtrande ljus. Mitt på ljus och dag. Vi får indikation på PRP:n. Vi låter den här stå så ska vi se om vi kan ta ett nytt grepp kring det här huset. Det är som att så fort vi kommer in i hallen och här så ställer sig den här korn upp. Ja, vad var det där inne? Här? Ja. Förråd tror jag. Ska vi kika in? Nej, pannrum bara va? Det är ett helt rum. Just det. Ett typ jordkök. Nu har vi lite solariegrejer inne. Det här har ju varit ett... Det ser ut som ett sovrum. Ja, men precis. Som man har använt till ett liksom... Så vi får några... Alltså, det känns som att de tydligaste känningarna som jag har nu... Jag tänker även du, Jenny. Att det är i hallen... Och angränsar ett stråk in mot sovrummet här. Ja, precis. Och känslan som jag har det på exakt samma ställen. Så att jag tror att det är någonting som har hänt. Ungefär där du står, Marcus. Och sen i den här lite längre hallen. Det känns verkligen som att varenda gång man går så ställer sig nackhåren. Det finns ingen ventilation, det är ingen kallras från ett fönster. Det är på exakt samma ställe. Mm. Se om jag kan sända ut. Jag har bilder av pojken, den mannen som vi kallar Thomas. Sen en känsla för den här mannen som jag tror är den verkliga orsaken till hemsökelsen. Så fort jag gör ett kontaktförsök så är det som att det är någon som klipper av. Inte att jag inte kan prata med dem ikväll, utan att det är som att den här mannen som jag verkligen vill komma åt, han vill inte kommunicera. Och jag tänker ju det som Maria varit med om, attackerna mot hundarna. Jag tror inte att det är den här pojken, jag tror inte att det är den här mannen som heter Thomas heller. Den här Thomas tror jag kan ha haft någon form av störning, om man säger så. Han har funkat som vilken människa som helst, men han saknar någon sympati eller empati. Men jag tror inte, det är som att så fort jag tänker på honom i djurens möte, jag hör hur han bara, nej det är inte jag. Jag har inte gjort illa någon. Det är den andra mannen. Han är här. Han hör oss. Han ser oss som att vi är underlägsna honom. Allihopa. Det var något som lät här. Ja, jag hörde det också. Jag vet inte. Det var på bordet. Så jag ska se om jag kan flytta med oss REM-podden. Ja. Jag får bara mer och mer frågor som jag vill ha svar på. Alltså känslan just nu är att den här anonyma mannen som är ganska hierarkiskt ser ner på oss. Kom du åt lampan förresten? Ja. Okej.
Känslan med just nu är att den här mannen som vi inte än har fått namn på så tydlig bild, det är som att han, när han kommer komma hit, så kommer vi se hur vi blir dränerade. Det har redan börjat med Jenny och även batterier. Han har varit kvar i den här dimensionen så länge, så att han kommer behöva äta väldigt mycket energi för att komma igenom. Han kommer att komma. Alltså det är ganska jobbigt. För det kommer så starka rysningar hela tiden. Mm. Och det stör mig att jag kan inte... Jag tror jag kan förstå Maria på ett sätt. Jag tror inte att hon alltid förstår vad som händer. Även om hon är ett skickligt medium. För energierna är så starka. Klockan är liksom 9:30. Och du är snart nere för räkning, älskling. Ja, jag vet. Det är någon som knaprar på din energi, tror jag. Jag känner att här skulle jag bara kunna... Så som jag ligger nu. Skulle jag bara kunna lägga ner huvudet. Och skulle jag somna på typ en minut. Och inte för att jag tycker att det är trevligt i det här sovrummet. Tänk om någon vill att du ska somna. Ja. För jag tänker ju, vi har ju faktiskt en viss logik i den här utredningen. I ryggsäcken. Det vill säga, när Maria är själv, det är då allting händer. När mannen i familjen kommer hem, då blir det lugnt. Mm. Så frågan är om vi skulle lägga dig här. Oh, nu kände jag att det är någon bakom mig. Gud vad obehagligt när du sa sådär. För det, jag tänker att det finns alltid en logik i allting som händer. Även det som är kvar från... Har vi någon med oss? Alltså känslan med mig, det känns som att vi har tre olika energier och de två första, en av dem är lite försiktig av sig, tror den här pojken. Jag tror att mannen som jag kallar för Thomas är medveten om den tredje energin och aktar sig för den. Det känns nästan som att den här tredje energin, maskulin energin, håller tillbaka honom. Mm. Men det känns som att det är den energin som gör dig trött. Mm. Men så är klockan 9:30. Hon är 9:30 någonting. Mm, så här brukar det inte vara. Nej gud, nej, inte ens när vi är hemma. Nej. Jag känner mig helt så dimmig i huvudet. Frågan om vi skulle pröva så här. Frågan om vi skulle pröva så här. Att vi experimenterar och ser vad som händer om vi tre går ut till garaget en liten stund. Se om det här släpper. Att det verkligen är knutet till huset. Sen tänker jag att vi låter den podden stå här inne. Men vi ringer videosamtal till dig så vi har lite övervakning på den. Så ställer vi upp den. Då kommer vi höra och se om någonting händer. Medan vi är ute i garaget. Ska jag vara kvar? Eller menar du att alla tre skulle vara? Jag tänker att vi alla tre går. Dels vill jag se om det släpper när du går ut ur huset. För att jag tror att den ligger i huset. Och sen så tänker jag att vi ställer en iPhone på gott avstånd ifrån PRP:n. Ringer upp FaceTime. Går ut till garaget. Så är vi där en liten stund. Så ser vi om vi kan få flera ledtrådar. För det är som att... Alltså att vara här, det är som att gå i lera med stövlar upp till knäna. Jag kommer inte framåt. Och det, jag tror mer och mer att husets energi gör att jag tänker långsammare. Mm. Att jag kan inte nå lika... Allt är så jäkla tungt där inne. Mm. Så vill jag säga att det släpper hos dig också så du mår lite bättre, blir lite pigg. Så jag tänker här inne, jag vet inte vad du kände Jenny, eller vad du kände Marcus, men det känns som att energin här inne var exakt samma som när vi stod med Maria inne i seansrummet.
samma energi som naturen. Jag kände inte så mycket där inne. Kanske för att jag var väldigt kall. Okej. Hur känner du nu då, Jenny, när du har kommit ut från huset? Har du kvicknat till lite? Nej, det har jag inte. Nej, det är som att jag går omkring i så här... Ni vet när man ligger och tittar på en film och man vill verkligen inte somna. Men man är så här hela tiden. Man försöker bara spänna upp ögonen. Vet ni vad jag menar? Mm. Den känslan har jag. Ja, så att jag liksom så här... I mina tankar, du vet som jag brukar förklara för dig. Mm. Varje gång jag håller på att somna så bara... Nu hörde jag precis hur någon skrek i mitt öra. Du vet, så. Det är den känslan jag har. Att det som kommer är... Ser du också någon bakom Marcus just nu? Nej. Känner du någonting? Nej. För när jag står och tittar på dig i periferin, jag ser ju Marcus. Jag ser den här amerikanska bilen som står här. Mm. Sen är det som att det känns som att, vad fan, vi är ju själva, det ska inte vara någon till. Och sen så är det som att det är en längre skepnad. Den är längre än Marcus, det är inte med Thomas. Mm. Det är den här mannen som har den här obehagliga energin. Mm. Han vill verkligen inte prata med oss. Hur ska vi göra för att nå honom? Det finns olika knep. Dels är det, om vi får veta någonting om honom, då kan vi projicera tillbaka till honom. Mm. Eller så är det en lättare provokation. Men då måste vi veta vad han blir provocerad av. Jag sa tidigare att det känns som att han... Jag vill inte kalla honom för präst, men det känns som att han var väldigt, en väldigt kristen man. Mm. Nu ska vi inte driva med hans tro på något vis. Men däremot är det... Vad var det? Någonting... Jag tror jag kom åt dörren. Ja. Okej. Okay. En väldigt kristen... jag tror att han var en väldigt kristen man. Mm. Som hade... han tolkade nog... Han hade nog sin alldeles egna kristendom. Han tolkade nog den... kanske Bibeln väldigt bokstavligt. Det är någonting där. Mm. Nu ska vi inte driva med hans trosuppfattning, det ska vi aldrig göra. Men däremot så tror jag att en provokation för honom skulle kunna vara, det skulle räcka med hur vi ser ut, för han kommer från en annan tid. Mm. Jag skulle vilja gå tillbaka någonstans sent 1800-tal med honom. Jag har väldigt tydliga bilder därifrån. Min gammelfarmor är född 1897. Hon har visat mycket hur det såg ut. Så det känns som att det är där jag vill knyta honom. Mm. Känslan med honom, det är som att förr i världen då hade man ju husförhör. Då gick man från hus till hus till hus. Jag har varit på ett sånt. Det är sant? Ja. Det ser man. Mm. Man tror som man... liten. Okej. Okay. Som liten. Så gammal är jag. Hur gammal är du? Du kommer fram. Nej. Det var inte det här livet. Nej, jag skojar. Nej. Det känns som att han har haft någon form av funktion utan att vara ett präst. Jag kan inte den kristna chain of command. Jag vet inte hur det funkar med diakon och präst. Och jag vet att biskopen har ju sitt stift och så vidare. Så. Men stenkoll, det känns som att han har varit någons höger hand eller en ställföreträdare. Så han har varit här, jag tror att han går runt i bygden. Jag tror att han besvärar fler människor än Maria och hennes familj. Mm. Men han är knuten till platsen på ett sätt som andar på de... Några av de mest hemsökta ställen jag varit på har varit knutna. Mm. Jag tror att han har inte fattat att han är död. Mm. Det är som att han... Nu vill jag inte skylla allting som händer på honom. Som har hänt den här familjen. Men det känns som att det är en konflikt där han är och att familjen är här. Mm. Ja, bilden blir tydligare, det är bra. Mm. Bra. Får se om det kommer igen någonting. Vi kanske skulle köra... Tänk på en sak som du visade mig. Mikael, eller vad säger jag? Vet inte om jag kallar dig Mikael. Marcus. Jag vet att du heter Marcus. Men Mikael... Det var som att jag kan inte förändra Mikael. Någonting Torbjörn Mikael. Det var som att han tog över vad jag skulle säga på något vis. Mikael. Det är någonting med en Mikael. Han heter inte Mikael, men han är kopplad till någon som heter Mikael. Och där känner jag en sorg. Mm.
Men det jag precis skulle säga var att du visade ju ett kommunikationsverktyg som jag tänkte att vi skulle testa idag. Vad heter det nu? Necrophonic. Necrophonic. Det är typ en ghost radio fast i en app. Jag funderar på om vi kan få igenom någon av de här sakerna i den. Mm. Jag tänker om namn som spännande. Har kommit. Och att genom den kanske också öppnar upp en ny väg för kommunikation med andra. Mm. Den måste vi testa. Och så ställer vi det mot vad vi har fått fram hittills. Vad tror du om det, Mikael? Det blir jättebra. Men frågan är, vilket rum ska vi vara i? När vi den går ju att gå runt med. Ja, precis. Ja, då har du rätt. Så frågan om vi ska göra så här, för jag ser att du är helt matt. Och Marcus, du behöver säkert också fylla på med lite energi. Du börjar också känna dig matt. Jag har jätteont i mina fötter. Ja. Vi går in. Vi går in en sväng, laddar om, smälter det vi har. Och så tar vi ett nytt grepp lite senare ikväll. Mm. Det låter som en bra idé. Eller är du som är pojken? Hjälte. Nej, men hjälte. Kan du säga ditt namn? Men gud. Hör du? Nej. Kan du säga ditt namn klart och tydligt? Jag heter Andreas. Vad heter du? Underjord. Har du dött här i huset? Jag tyckte dött barn. Dött barn. Blött barn tyckte jag. Åh, jag nu ryser jag. Okej. Sa ni inte något om att man hade drunknat med barn eller? Ja, jag ryser. Jag är sägen om en skolpojke som ska drunkna till sjön. Inspelning stoppad. Fast vi inte stoppat den. Kan du säga det en gång till? Pratar du om Mikael? Så det är igång rem på honom. Knutar. Jag sitter också i väsen. Okej, vi har kontakt på PRP. Okej. Är det du, Thomas, så sluta... Rör inte vid antennen. Om... Där ska vi se. Jord. Nu slutar han. Jord. Nu börjar han igen. Okej, tack. Tack. Thomas, om det är du så släpp antennen. Släpp den här. Om det är du... Den långa mannen. Jag vet att du vet. Då släpper du den. Om det är du som är pojken. Som drunknade i sjön, så släpp. Det blöta barnet. Du ser, det ligger ett fält redan. Ja. Det är ingenting runt omkring. Nej. Om du vill kommunicera med oss... ...så kan du inte hålla i antennen hela tiden. Vad är klockan? Det är nu allting börjar. 10:30. Har vi någon kvar här?
ut. Mm. Men du. Prata med oss. Känner du lysningen? Ja. Jag säger ditt namn genom den här. Säg ditt namn. Det här är Jenny. Jag heter Andreas. Det här är Marcus. Vi är väldigt sinnade. Vi vill bara kommunicera med dig. Ja, vi ser att du vill kommunicera med oss också. Om vi gör så här. Inlåst. Om du släpper antennen. Tack. Om du lyser för ja och är tyst för nej. Så kan vi kommunicera. Har du förstått? Det här betyder ja. Svagt betyder kanske. Bra, tack. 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 Nu sen slutar jag spela in igen. Så, tack. Släpp antennen. Jag kommer stänga av varje gång du håller i antennen. Är du den långa man som jag har sett? Du får indikation på... Mm, den är du. Okej. Jag sa ju faktiskt inte vad som skulle... Nu börjar det blåsa sådär igen. Mm. Sitter du här på stolen? Jag känner bara det är kallt runt omkring. Mm, jättekallt. Ska se, jag måste ta grepp här igen. Vem är Mikael? Är det du som är Mikael? Okej, tack. Vad tydligt. Tack. På båda samtidigt. Ja. Tack Mikael. Vi hör dig. Vi hör dig, vi vet att du är här. Tack. Det har jag aldrig sett. De är verkligen med varandra. Okej, Mikael. Om det stämmer att du drunknade i sjön. Du måste sluta hålla i antennen. Vi förstår inte vad du säger annars. Då stänger jag av. Nej, jag har aldrig sett det här. Det är, alltså, fältet måste brytas för att den ska reagera. Mm. Det, här går gränsen. Ingenting. Mm. Okej, Mikael, är du kvar med oss? Vi har lite svårt att förstå vad du säger till oss. Du kan också kommunicera via den här. Du kan kommunicera... Ja, nu kommer närmare. Okej, tack. Hej igen. Får vi lyssna tillsammans? Kan prata med oss. Är det du som brukar väcka Maria på nätterna i sängen? Klocka. Klocka. Okej. Okay. Klockan 17. Ja. När satt ni två där inne? Du och Maria. Jag kollade inte på tiden. Det var nog den tiden. För det var... Jag tror var... Okej. Ja. Tack. Tack, då vet vi vad du... Tack. Tack. Hammaren. Är det du, Mikael? Är du kvar med oss?
Vi vill vara säkra på att vi pratar med dig. Är ditt namn Mikael? Är du pojken som jag förnimmt? Är du en pojke? Är det du som är pojken? Dog du när du var ett barn? Affärerna. Tar du som ett ja? Tack. Tack. Jag tror inte att han har förstått att han måste släppa antennen. Nej. Nu är det så att han håller... Eller så är den här långa mannen som är här och dränerar saker och ting på batterier. Mm. Tack. Kolla här. Det är med förfäret. Åh, jösses. Slå på rött. Krona. Krona. Jag tänker på konspiration. Jag tänker på kungen. Nu pratar jag om att man har kung som hade ägt det här även om inte hade bott här. Konspiration. Jag har en känsla. Har eldat ner. Jag har en känsla av att det är någon som försöker nå den här, men som inte kliver ur fältet. Fältet är inte stort, det är inte större än så här. Vi prövar att ställa den här närmare bordskanten. Är du? Kommer fortsättning. Så, nu har du lättare att nå den här. Och det är svårt att nå den. Kan du sätta dig här på stolen? Bredvid Jenny. Jag vill att du sätter dig här på stolen. Staplar. Jag kanske inte tycker om att jag sätter den där jag ska sitta. Staplar den uppe på. Mm. Kan du vara så vänlig och slå dig ner på denna stol som jag står vid. Du kan skjuta in den lite mer så vi kommer lite närmare bordet. Det känns artigare så. Så ställer mig här nu. Mm. Jag är fortfarande närmare här. Om du är kvar här, ge oss ett tecken. Gör ett högt ljud. Vänner. Vänner. Vi är vänner. Det är ingen som är ovän här. Nu. Kolla igenom föret. Ja. Tack. Nu sitter den här pojken på stolen. Ja. Indikerar på ett jättetydligt EMF-värde. Märk väl också att jag kommer inte plockas upp av pilsensorn på lampan. Tack för att du vill prata med oss. Finns det någonting du vill berätta? Grottor. Berätta mer. Berätta mer om grottorna. Är det dig som jag har hört andas? Föredöme. Kolla i mig själv på bordet. Mm. Ja, då vet du att det är kvar. Tycker att det är roligt när du får lamporna lysa? Det känns som att du är ganska lekfull. Mm. Kan du berätta mer om den långa mannen som går mellan husen här? Jag tror att du är medveten om honom. Hans namn börjar på T. Det är Tor, Torbjörn. Vem är han?
som nästan är som prästen. Vi har din pappa. Nästan mot energi vi pratar med kort på mätaren. Mm. Eller genom. Mm. Men då bestämmer vi att när du får den att lysa upp så här hela vägen så är det ett ja. Har du förstått? Det är som att han tvekar. Mm. Det är som att man pratar med en ganska ung, osäker kille. Som inte riktigt svarar på. Mm. Är du kvar med oss? Tack. Ja. Tack. Vi är här i natt för att hjälpa den familj som nu bor i detta hus. För det är inte bara de levande som rör sig här i huset. Vet du om det? Tack. Tack. Vet du om att du är död? Nej. Är du rädd? Mm. Ja. Men du är trygg. Du är i goda händer. Vi kan vara dina vänner. Jag och Jenny är här med Marcus för att se om vi kan hjälpa Maria och hennes familj som bor här idag. Mm. Det där lät nästan som en, eller lät. Det såg nästan ut som att han var lyrisk över det. Ja, hjälp mig. Vi kommer hjälpa dig. Ser du ljuset? Andarna kan se ljuset. Mm, andarna kan se ljuset, ja. Men det är inte du som stör denna plats. Det är inte du som gör något fel. Utan det är den långa mannen. Som jag har sett. Jag tror inte att han är helt medveten om honom. Det kan finnas en koppling mellan dem i historien, men jag tror inte att de är medvetna om varandra samtidigt. Kan du be andarna som finns på denna plats att komma in till det rummet där vi befinner oss? Är du ensam här, om du bortser från oss? Har du sällskap? Ja. Jättestarkt. Mm. Ja. Verkligen starkt. Tack. Tack. Och jag blir bara mer och mer yr. Känner mig jättekonstig. Är det du som gör Jenny yr? Är det du som tar du av henne på något vis? Nej. Är det någon annan som tar av Jenny? Jenny, hon blir tröttare och tröttare när hon är här i huset. Mm. Det är någon annan. Så han är medveten om att det finns flera här som vi ser där. Var det du som knackade på dörren tidigare idag? Har du någonting mer som du vill säga till oss? Vi kommer att hjälpa dig ikväll, i natt. Finns det någonting du vill berätta? Om du går närmare igen nu så kan du kommunicera med ord här. Om du vill. Ja, gör det. Jag tror att jag behöver lägga mig. Du gör det. Men känns det okej okay att du lägger dig där inne eller vill du vara någon annanstans i huset? Nej, men jag lägger mig där inne. Mm. Mm, men ska vi försöka, ska jag ha något instrument runt mig? Ja, men det tycker jag. Nu har vi ju den där diktafonen. Mm. Åtminstone. Mm. Ja, men ta och försök vila lite grann, älskling. Så... Mm.
Jag och Marcus, vi drar till seansrummet och ser om vi kan få svar på viktiga pusselbitar så vi faktiskt kanske kan göra en rensning på allvar här senare i natt. Det som jäckar mig fortfarande, det är ju, vem är den här mannen? Han som var lite längre. Och jag tänker också på allting som Maria berättat om knuffar, brännmärken, meddelanden som har skrivits. Så jag tänker att vi ska se vad vi kan få fram. Och så försöker jag väcka dig lite fint och försiktigt när det är dags för rensning då. Vill du vara med på den? Ja, gud, ja, det är klart jag vill. Trots att jag varit med på utredningar i när och fjärran och är van att vara uppe länge, så är det som om någon eller något dränerar mig på energi. Jag känner mig mer och mer trött. Sängen i det rummet som jag tidigare sagt var en otänkbar sovplats för mig blir plötsligt lockande. Så där vi i seansrummet. Jenny ligger helt utslagen, stackaren. Och jag tänker att vi väcker henne när det är dags för rensning. Det var gjort när jag testat ut en PRP vid ingången. Så får indikera om någon passerar. Och så kommer vi köra en session med en Ghost Radio. Se om vi kan få igenom. Okej. Okay. Tack. Jag tror att vi kör igång. Jag startar den här. Kom in i rummet. Du är välkommen att kommunicera med oss. Jag ska se vad jag kan få fram rent medialt. För er tittare nu. Jag har en tydlig indikation på att det är någon som är med oss i rummet. Både du och jag känner en kyla som kommer. Vi har också den här Ghost Radio igång. Och jag vet att det är många mediala där ute som jag säger, men varför använder ni det där tramset för? Det är också för att kunna mäta av det jag säger. Att om vi pratar om namn och det kommer igenom här. Vi har det här. Då har vi skiljedon och mätdon för att förstå också att det inte bara att vi sitter och fabricerar saker, utan att det här händer på riktigt. EMF-värdet ökar. Vi har någon som vill prata med oss. Du är välkommen in i rummet. Det är två energier här inne. Dels är det den första kvinnliga energin, där plockar in namnet Anna. Här får jag också ett väldigt tryck i bröstet med den kvinnan. Svårt att andas. Jag kan inte ta djupa andetag. Nu är inte jag någon läkare, men det känns som att de hade någonting, om det är KOL eller om det är något annat med lungorna som inte är som det skulle någon. Medan hon fortfarande levde, som tog henne när hon skulle dö. Hon visste att hon skulle dö i det. Och hon är betydligt mindre än oss båda i kroppen. Hon var redan här innan PRP:n indikerade på det. Jag skulle vilja länka Anna till de som bor här i huset. Känns som någon som har gått in i ljuset. Känns som att hon håller sin hand över de som är här. Okej, okay, tack. Sen har vi en annan energi och det är en man. Jag tror att det är den här längre mannen. Han som ställer till det här. Så jag tänker att vi ber Anna om att hon får gärna hålla sin hand över oss. Känns som att det är... Hör du ljuden förresten? Marcus? Nej. Jag funderar först på om det var stolarna, men det dunkar. Jenny ligger och sover. Hör du? Det hörde jag.
steg. Ja. Och så här, dum, dum. Det är inget som har till husets drift att göra. Nej. Vi hör dig. Kan du komma in här till oss? Jag vill att du kommer in här till oss. Jag vill att du gör det nu. Jag är bara här för att lyssna på dig. Trasigt. Jag tänker det ljudet som kommer, det känns som att det skulle kunna vara någon, om det är någon som faktiskt går runt här, ja. En apparition, att det är någon som haltar. För ljudet kommer ojämnt. Och det går inte i en rytm heller. Men du hör det dum, dum. Mm. För jag hör det ganska tydligt i lurarna alltså. Mm. Kan du säga det en gång till? Okej, tack. Är det du, Anna, som gör din närvaro känd? Tor... Torvik. Torvik. Torvig. Jag har svårt att ta in det ljudet. Eftersom att den har pointat mot dig. Mm. Jag kan höja upp den micken lite. Det låter som det som kommer igenom är Tor Vig. Inte Tor Vig. Eller Tor, alltså det först kan låta som ett feminint namn. Det låter mer som Tor Vig. Det låter ganska maskulint. Jag har inte hört namnet förut. Tor Vig. Om ditt namn är Torvig. Vad är det som händer? Ljudet kommer närmare i alla fall. Ja. Torvig, är det du som är halt? Det kommer från ett annat håll. Ja. Yes. Vem är Torvig? Alltså det som är extremt utmanande för mig nu det är att... jag känner mig som... att jag sitter i ett skruvstöd. Energimässigt. Jättesvårt att sortera allting som kommer. Det är som att den här mannen... Vacklande? Nej. Vacklade? Ja, något åt det hållet. Jag sitter ju och pratar om det nu. Mm. Men det känns som att vi fortfarande pratar med två. Den här mannen... Han... Det känns som att han gör allt i sin makt för att vi inte ska kunna göra det vi är här för att göra. Och någonting kommer snart hända här. Om det är här i rummet eller i huset. Jag känner hur någon drar energi ifrån precis allting här just nu.
Jag vänder mig till mannen här i huset. Och jag tänker på det som har hänt familjen som bor här. Rivmärken, brännmärken. Det måste upphöra. Du har en chans i natt att komma igenom till oss. Berätta din historia. Sen. Allting som jag säger här nu kommer att låta sjukt flummigt tills det blir bekräftat. Men den här mannen, han var varken präst eller, ska man säga, var så, liksom vigd till kyrkan. Han var säkerligen kristen. Men det han gjorde var att han... Man kan likna det vid att om jag skulle ta en Röda Korset bössa och gå runt och skramla med den och knacka på och säga att jag håller på att samla upp pengar, då skulle folk lägga pengar i den bössan. Jag utnyttjar någonting för egen vinning på något sätt. Han har gått runt och sagt att han har haft ärenden åt orolig. Eller han har liksom agerat som att han har varit talesman, talesperson. Han har haft mandat, vilket han inte har haft. Han har utnyttjat, man kan säga, tjuven tillfället. Jag kan inte prata. Tjuven tillfället gör tjuven. Och han har utnyttjat någon sån, antingen man har varit liksom kopplad till en prästfamilj eller man har varit, det är någonting, han har utnyttjat prisar. Så någonting som är riktigt sjukt är att jag är jättesvettig på mina händer fast de är svinkalla. Det är bra att du berättar. Försök att hålla dig i din energi. Att det är så här, lite, ursäkta franska, men fuck off, det här är min kropp. Fuck off, det är min energi, kom inte här, kom. Jag tror att vi har någonting på spåren. Någonting som man inte ville skulle komma fram när han levde. Och någonting som man inte ville skulle komma fram. Det finns en orsak varför han är kvar. Jag tror att han är rädd. Vad var det för något? Det lät ganska bestämt. Han vet om att han ska gå in i ljuset. Men jag tror att han är rädd för att han går in i ljuset så kommer han bli dömd. Det kan lika gärna vara att han tror att ljuset är skärselden typ. Han vet om att han har gjort fel. Och... jag får en bild av en ganska ensam man. Vi är dig på spåren. Jag? Ja, vi pratar om dig. Jag vill att du fortsätter att prata med oss. Jag vet att du vet vad vi vet. Jag tror att vi kommer få så mycket mer av den här mannen. Han kommer inte vilja prata med oss, utan allting som kommer, det är saker jag drar ut ur honom. Vi kommer behöva föra över honom, med eller mot hans vilja, till andra sidan. Det kommer bli svårt, jag vet inte om det kommer gå. Det är lättast när andra vill gå. Andreas och Marcus väcker mig och vi inleder en ny session tillsammans i köket. Det är snart dags att påbörja husrensningen, men vi känner att vi behöver förstå andarnas historia lite bättre för att ha en chans att lyckas föra över andarna till ljuset. Så, tanken här är att vi gör ett sista kontaktförsök till den här mannen. Att kommunicera med oss. Sen kommer vi behöva hjälpa honom över till andra sidan, med eller utan hans vilja. Nu blir det jättekallt. Jag känner det också. Gud, det börjar blåsa. Jag ska fokusera lite på honom. Och jag kommer vara ganska tvingande och ganska hård mot honom. Men vi vill ju hjälpa honom, vi vill ju hjälpa familjen här. Och det är han som är en stor del av orsaken till det som händer här. Jag riktar mig nu till
Torvig. Jag kallar dig till detta rum. En doft som kommer här. Mm. Som jag tänker på, du nämnde tidigare, jag vet inte om du kom med eller om det är off-cam, men en parfymdoft eller rakvatten, det är en annan doft än de som bor här och vi. Mm. Ganska stark. Ganska stark, ganska frän. En blandning av tobak och typ rakvatten. Jag försöker dra honom hit. Med kärlek, får man kalla det. Och det bestämda sig slaget. Han är här nu. Utslag på K2-an. Shit, Andreas. Varför är du kvar? Vad är det som du har gjort som tror att du inte får gå in i ljuset? Gör din närvaro känd. Vi kan göra det på det lätta sättet eller det mycket enkla sättet. Nu känner jag här bredvid mig. Det känns som att han kommer ge sig på Marcus på ett eller annat sätt. Antingen om det är liksom att släcka hans kamera eller om det är något annat. Jag säger inte det för att skrämma upp dig, Marcus, men det känns verkligen som att han känner vår beslutsamhet. Vi ska se vad som händer här nu. Jag får en sekvens, jag tänker att vi pratar om den. För ju mer vi pratar om honom, desto lättare kommer jag att dra honom till oss. Mm. Det är någonting med hur mina ögon sluts. Jag är trött och jag ser en skog där det är som det är mycket mossar, mycket mossa, grön mossa. Mm. Väldigt vacker skog. Jag ser mycket gran och tall. Främst granar, och de verkar vara som liksom, många träd har dött för att marken är för blöt. Mm. Jag tror han dör i en skog, jag tror han dör i området här. Och jag är inte helt säker på att han hittas i tid så att man vet att det är han. Och det är någonting, han är medveten om att han dör och att han blir inte begravd i vigd jord. Mm. Han vet om att han gjort fel, men han är fortfarande kvar i den rollen. Han knackar fortfarande på husen här och ställer till med elände. Det är mycket om att komma med, om ni inte gör som jag säger, då får jag ta det vidare till prästen. På något vis. Det känns som vi får gå tillbaka en bit i tiden med honom. Mm. Jag tror att det här som har kommit igen tidigare om dött barn har inte med den drunknande pojken att göra. För han kommer senare. Blött barn? Ja, blött barn. Det kommer senare. Nu har vi närvaro här också. Mm. Samtalar, okej. Okay. Du är välkommen att samtala med oss. Vi lyssnar på dig. Du vet att vi får glimtar av ditt liv. Vi vet vem du är. Vi är här för att hjälpa dig. Det finns ingenting som du kan göra förutom att gå in i ljuset. Det är inte riktigt dags än. Vad du än har gjort så är det nu dags att tala. Det är dags att lämna den här platsen. Och det finns ingenting som du kan göra mot någon av oss som är här i huset. Ros. Vit. Ser han ljuset kanske? Mm, han är medveten om ljuset. Jag tror också att han har förstått att här har han ingenting att hämta. Mm.
Finns det någon på andra sidan? Finns det någon som dog före dig när du levde som du höll kär? Jag vet att det fanns en kvinna som betydde mycket för dig. Vem var hon? Gnaga. Alltså som i gnager. Mm. Vem var hon? Jag får en bild av en kvinna som betyder mycket. Jag vet inte om det var hans mor eller om det var en kärlek. Men det är någon som... Det kommer en flash. Mm. Det kan vara vår ingång att hjälpa honom över till andra sidan. Vi ska se. 78. Jag vet inte om det kan vara ett årtal eller om det är... 1878 om det är i sådana fall, för det här är inte 1900-tal. Nej. Eller om det kan vara åldern på den här kvinnan. Mm. Jag tror att han misste en kvinna som betydde mycket för honom när han var yngre. Mm. Och inte bara baserat på ordet. Hon väntar på dig på andra sidan. Länsman, ja. Nej, länsman väntar inte på andra sidan. Du behöver inte oroa, det finns inget straff. Hur länge sedan var det du åt? Hur länge sedan var det du sov? Du är inte längre levande. Men du är kvar i de levandes värld och vi ska hjälpa dig hem. Allt du behöver göra... Väga. Som att väga mellan val kanske. Mm. Vi kan göra en deal. Om du om en liten stund kommer in... Abstrakt. Mm. När man väl har gjort det så har man gjort det. Mm. Om du lyssnar på mig... Plattan. Vad är det för platta som du... Se på. Nu stängdes den av igen. Om du följer med till ljuset så kommer du få möta dem som du har hållit kär. De kommer hjälpa dig över. Frågade. Vi kanske har försökt gå in i ljuset förut. Mm. Det har varit andra medium här. Mm. Jag lovar dig att det kommer vara bättre än någonting som du någonsin har föreställt dig. Det kommer vara dags för dig att släppa taget om den här boningen. Allt vi behöver av dig, det är att du litar på oss. Att du går in i ljuset, nu när det snart är dags. Så mycket. Jag tror att han pratar om det som håller honom kvar. Så mycket. Mm. Möglig. Jag tror han har sett sig själv när han är död. Mm. Jag ska visa honom en liten glimt av andra sidan. Min definition av det, hur jag ser det. Mm. Apokalypsen. Han kan ju vara så att han tror att han ska vila i jorden tills apokalypsen kommer. Alltså att det är då han ska gå in. Men han
ska gå in ikväll. Mm. Natt. Jag börjar bli så rädd ner igen. Jag tror att det är dags att vi gör den här rensningen. Jag tänker oss att vi ställer oss... Skrik. Åh, nu har jag gåshud. Du får skrika hur mycket du vill. Det är dags. Jag tänker, vi gör så här nu när vi har honom här. Är det okej? Mm. Vi gör så här. Vi ställer oss... Ställer oss här. Gåshuden kan vara på. Utrustningen kan vara på. Ska jag höja lite eller så vi hör? Men gör det. Vad du säger. Jag har gjort det här förut. Mm. Gör det igen. Du sluter dina ögon. Jag vill att du tänker på... att hålla ett nyfött barn som av dina söner. Den där fina sommaren. Känslan av att vara alldeles nyförälskad. Bra. Jag vill att du tar värmen i ditt bröst. Jag mår jätteilla. Är du okej? Mm. Bryt inte cirkeln. Håll kvar i känslan. Håll kvar i känslan och hålla din förstfödde i dina armar. Kärleken till dina barn. Och låt den känslan bli ett ljus som vi för in i mitten av vår cirkel. Jag vill att du gör det nu. Jag gör detsamma. Jag vill att du fokuserar på bilden av mannen som hemsöker denna plats. Och jag vill att du med din tankes kraft drar honom in i mitten av vår cirkel. Och jag vill att du inte under några omständigheter bryter cirkeln hur kallt den blir. Jag vill att du tänker på dina nära och kära på andra sidan. Att du ber dem, liksom jag ber mina andar, att hjälpa oss att få den här mannen att släppa taget. Jag vill att du håller honom i cirkeln, drar honom mot ljuset. Jag vill att du sänker dina axlar och tänker på dina nära och kära på andra sidan. Hur de hörsammar, hur de hjälper oss att vidga ljuset i mitten av vår cirkel. Och hur vi nu tillsammans drar mannen in i ljuset och låter honom få möta sina nära och kära som väntar på honom. Jag vill att du tänker dig hur du skickar honom uppåt, in i ljuset, att han släpper taget om denna jordiska plats. Du kan streta hur mycket du vill, du ska lämna den här platsen. Är du okej, Jenny? Mm. Så ett halvt steg bakåt så vidgar cirkeln. Jenny, jag vill att du visar honom en bild på en kyrka. Och kyrkklockorna ringer. Han måste gå in i kyrkan. Så att vi får alla ljuset i mitten av cirkeln till en kyrka. Han måste gå in i kyrkan. Och i kyrkan så väntar hans nära och kära på honom. Du gör det. Mm.
Jag vill att du går in i Guds hus, att du hörsammar kyrkklockorna som kallar dig till kyrkan. Jag vill att du går in i ljuset i kyrkan. Och Jenny, jag vill att du tänker dig hur kyrkportarna öppnar sig. Och hur han går in i kyrkan och hur portarna sluts bakom honom. Håll porten öppen en stund till. Låt ljuset genomsyra din kropp, ditt väsen, din själ. Så. Jag vill att du stänger kyrkporten nu. Eftersom det kommer smälla till antingen nu här eller om ett par dagar för Maria dem. Han har inte släppt helt än, han är på väg. Nu är det borta. Det dumma är att inspelningen stängs av. Nu kommer vi lämna Nossebro för den här gången. Och under natten så har den gett 2 utslag på REM-podden. Du sov då, men jag och Marcus hörde i alla fall det första. Och du, Marcus, hörde det andra. Ja. Ja, nu återstår det att se om det har blivit någon skillnad här i huset efter vårt besök. Det kommer vi få höra sen. Ja, precis. Ska vi tacka huset då? Det gör vi. Lämna tillbaka till deras ägare. Det är en helt annan känsla nu än vad det var när vi kom. Jag håller med. Då kör vi. Okej, tack Josef. Tack snälla ni. Att komma hem igen kändes mycket lugnare. Det var väldigt tyst i huset. Hundarna har känt det lugnare sedan vi kom hem. Men det har hänt små incidenter, men det har varit bättre. Helt lugnt har det inte blivit, men det känns som att det inte är lika aggressiv energi. När folk kommer hit så blir de påverkade. Många blir helt dränerade, väldigt, väldigt trötta. Så jag kan absolut relatera till att Jenny blir trött. Jag känner igen mig väldigt mycket själv i det. Anna kan jag relatera till min gammelmormor. Och jag kände inte henne jätteväl, för hon dog 73. Men det var en ganska bestämd dam. Men jag kände henne inte så väl. Ja, Thomas, vi kände han inte själv, men han har bott här. Och bakfull, det kan jag förstå. Och han är inte i livet idag, men han var relaterad till huset. Den här mannen som var här, den elaka mannen, den vet inte vi vem han var. Om han var kopplad till kyrkan eller, jag vet inte. Barnbarnen har inte varit här så mycket sedan ni var här. Och den äldsta dottern har varit här en gång. Men hon har inte känt så. Hon tänker inte på riktigt så. Vi kommer att kunna bo kvar i huset om det håller sig på den nivån det är nu. Men blir det värre att det ökar igen, då kommer vi att flytta. Vi kommer att minnas besöket i Främmestad för resten av våra liv. Andenärvaron var så tydlig för oss och de upplevelser vi själva varit med om kommer lämna djupa avtryck. Varför dröjer andarna sig kvar på vissa platser och andra inte? Vi fick många svar denna gång, men många frågor återstår. Vi kommer fortsätta söka efter svar. Vi ses snart igen.